På hamnfesten i början av augusti så minns jag att jag träffade David Patriksson där. Jag hade inte sett honom på ett tag. Det var kul att snacka med honom. Så när jag berättade om filmen jag och Per gjorde så kände jag för att fråga honom om han och Stefan ville vara med och spela militärer. För jag och Per hade insett att vi behövde några extra som kunde spela militärsoldater i filmen. Och både David och Stefan verkade intresserade i det. Och när jag sedan frågade Per efteråt så var han också okej med att de två var med i filmen. Han verkar inte ha några problem med David längre. Så några dagar senare, med mindre än 2 veckor till jag skulle börja gymnasiet, köpte pappa den nya videokameran. Vi valde en videokamera av samma märke, Canon, fast Hi8-format den här gången. Som skulle vara bättre kvalitet än Video 8, men det märktes inte särskilt mycket. Det viktigaste för mig var att den nya kameran också kunde spela upp de gamla vanliga Video 8-banden, och det kunde den. Trots att det inte var särskilt stor skillnad i videokvalitet så kostade den nya videokameran nästan 10 000 kronor. Den HD-videokameran jag använder idag, som har mycket bättre bildkvalitet, kostade bara 3 000 kronor. Jag tror att vi frågade om de hade en Canon-videokamera när vi var i butiken som använde Video 8-band. Och så tog försäljaren fram den här kameran och ville rekommendera den till oss. Jag tänkte vi skulle kolla om det fanns billigare videokameror. Men pappa köpte den utan att kolla på något mer. Och efteråt sa han att han gjorde det för att han orkade inte lyssna på försäljarens kött. Här är den andra videokameran vi hade. Fördelarna med denna kameran var att den hade stereoljud och något snyggare bild så länge det var bra belysning. Nackdelarna var att den hade en mjukare och i sämre belysning även suddigare bild. Därför blev det också oftare oskärpa. Och så kom det oftare bildstörningar av någon anledning, så jag stör mig på en aning. Så där jättemycket bättre var den inte än den gamla. Och den är mindre, men den var inte så där jättemycket mindre heller. Och så är det även högt motorsurrljud i den här, som inte var mycket bättre än den första. Till skillnad från den första kameran så gick det inte att filma kortare än 1 sekund med den här. Så det gick inte att göra animering. Men vi var inte intresserade av att göra animering längre, så det gjorde inget. Jag tror faktiskt det är en bra sak att den måste filma i minst 1 sekund. För det hjälper nog till att förhindra att kameran slits ut snabbare. För jag tror inte det är så bra att man tänder på och stänger av så snabbt som vi gjorde. Så det kan ha varit en av anledningarna till att vi slet ut den gamla kameran så snabbt. För den här är fortfarande inte utsliten. Även om den inte fungerar med batteri längre. Jag och Per började filma direkt senare samma dag vi hade köpt kameran. Men senare blev misslyckad på grund av att vi inte kunde stabilisera skärpan i svagt ljus. Så vi fick spendera några dagar med att försöka lära oss hur den nya kameran fungerar. Vilket gjorde att vi förlorade ytterligare tid. Jag minns att jag saknade den gamla kameran i början eftersom jag var så van vid den. Jag hade använt den i över 3 år nästan konstant, så jag hade blivit ganska fäst vid den. Vi kollade även igenom allt vi hade filmat för första gången innan vi fortsatte. Och när vi gjorde det så upptäckte vi att vi inte var nöjda med en hel del scener. Och vi tyckte vi såg konstiga ut på film numera jämfört med tidigare. I och med att vi hade blivit mer vuxna i ansiktet och våra röster hade förändrats och sådär. Per har aldrig sett så galen ut som han gör i den filmen alltså. Våra ansikten var mitt upp i tonåren att förändras liksom. Och vi var inte vana vid våra mörkare röster heller. Jag blev faktiskt sugen på att redigera ihop en kort version av filmen. Som bara fokuserar på det som fungerar. Det som jag är relativt nöjd med. Och eftersom det här projektet var en så stor del av det här året. Så vill jag åtminstone visa en liten bit av slutresultatet. Dock var det inte mycket som fungerade. Jag lyckades skrapa ihop 7 minuter ur början på materialet. Och sedan 5 minuter till mot slutet. Men runt 10 minuter är tillräckligt för en sån här amatörfilm. De ska helst inte vara mycket längre. För det är ingen som orkar se längre liksom. Så jag tänkte visa den här slutliga Director's Cut av filmen. Access main computer hardware. Entering password. 9, 6, 3, 8, 2, 4. 96 355 824. Another one. 9,
5, 8, 7, 4, 3, 2, 1, 6. Come on! 98 miljoner 433. Beautiful. Who could do such a thing? And why? This could be a very serious exposure. A dictator, of course. We have to act, and we have to act fast. That's all we need now, Commander. Another killing. A simple accident will do. No. We'll do it the government way. Prepare an abduction, and don't forget the unmarked helicopters! You are no government men. You are extraterrestrials. Welcome. You just been abducted. We have a crashed UFO. The regular procedure. Huh? The regular procedure. Sir? And now to the next subject about the crashed UFO. Have your man taken care of it? I don't know. I don't think he can take care of anything. He's totally incompetent. I told you we should get another. Of course I'm taking care of it. I take care of everything. No further questions. Now when we have all material, the project can proceed after schedule. Who shall we abduct next? Ni kan ta av er maskerna nu. Jag vet att ni bara är korrumperade politiker. No, he blew our cover. You can't do this. My friends will search for you. They're gonna expose you. I don't think so. You have never existed and will never exist. Oh, this is getting boring. Turn on the television. He claims he has been abducted by aliens who are corrupt politicans. Tonight on Channel 8 we will hear his story. What is this? Tell about your extraterrestrial experience. What? How dare! How could this get out? I thought you said you brainwashed him. I brainwashed him. I can't help. He must have Next time I handle this. Now you have to make this I correct. will handle it. Handle it correct now. Go. I will.
and I will deal with it as your satisfactory. Hybrid it up. Probably. How are you going to make them... First of all, they get denied everything. Saying that the government is responsible. Excuse me. I'm from the government, you know. Stay there, viewers. It seems like we had another visitor. We are the government, and we are trusted. And it's people like him who give us a bad rumor. He's lying. We are honorable, and we are the government, and he is lying. He is a liar, and I am not lying. He's just making up these stories. Oh, it seems like we have a liar on air. You can get the hell out of here. I don't want to see your face again, whoever you are. No, we can trust the government once and for all. Should never have told this to the media. You can expect another abduction tonight. You have to understand, this is just an ordinary day in my work. I'm used to lunatics like him. Thanks for your time. Du måste filma min sista abduction. Börja snacka, det rullar. Om några minuter kommer jag att bli bortförd. Ut genom den där dörren. Slungas ut i världsrymden, vem vet, av korrupta politiker. Viewers, today we have received something very, very special. This. Now let's take a look at it. Om några minuter kommer jag att bli bortförd. Ut genom den där dörren. This is a disaster. Can this be traced? Can this expose us? You know it can expose us. This must be rectified. This must be handled. It can. You know my capabilities. Go on, make me satisfied. My Make us all satisfied. My satisfactory is your satisfactory. I come to put some sense into the bullshitting crap you were talking about. Is that what you're saying? Then take a look at the stew behind that extraterrestrial biological entity. How do you respond on these allegations, Mr. Government Man? We are still the government, and now we are above you, and we are above the law. You have shown your face in the media for the last time. You should never have told this. Say goodnight to your viewers. I saw him. Yes, it's me. Yeah. Calm down, Commander Henderson. Calm down. What?
told you to stay out of other people's business. Get him out of my sight! I know what you're looking for. I've seen it. It's here. Welcome to Earth. We landed on the moon. We built the pyramids. Greetings from me and the boys. Ta det inte personligt. Dansa! You never saw this. This never happened. This movie never existed. And if you tell anyone, you might be abducted. Jag minns att en av de första scenerna vi filmade med den nya videokameran, som blev misslyckad, skulle från början bara vara en dialog mellan två karaktärer. Men så hittade vi en kanot där vi skulle filma. Och så tyckte vi det skulle vara coolt om min karaktär kom till platsen i kanoten. Men vi hittade ingen paddel, så jag använde en bräda istället. Men brädan var svår att styra med, så jag sa åt Per att stanna kameran. Stanna kameran snabbt. Och varje gång vi kollade på den här scenen efteråt så brukade Per härma mig och säga "Stanna kameran snabbt", som om han störde sig på mig där. Och jag tar upp det här för det illustrerar två saker. Det första är att Per inte har förmågan att imitera mig. Jag sa inte "stanna kameran snabbt". Jag sa "stanna kameran snabbt". Det andra är att det är den här typen av saker som Per stör sig på hos mig. Det här är för honom liksom ett exempel på hur jag är tråkig och liknande. Det här. Totalt ofattbart. Det här är väl inget att störa sig på. Jag har haft 100 gånger mer anledning att störa mig på honom genom åren. Filmar du fortfarande? Ja. Så även om Per hade förändrats en aning och var lättare att umgås med, så var han fortfarande samma person inuti. Han var fortfarande föraktfull mot folk. Jag minns att när vi såg Adam Fager gå förbi och prata med någon utanför vid något tillfälle, så sa Per "där är CP Adam". Jag antar att Adam har en röst som lätt går att störa sig på direkt i stunden. Men jag har aldrig förstått folk som måste verbalisera högt och spy galla över småsaker. Samma sak när Karl Obbel var äcklad över kvinnligt könshår. Eller när Mikael Karlund uttryckte att rött hår på tjejer är fult. Det finns saker jag inte gillar heller, men jag går inte runt och ropar ut det bland folk. Skärp till det liksom. De flesta människor har typ ingen kontroll över sina känslor som är länkade till preferenser. Hur som helst, den sista helgen innan skolan började igen hade jag och Per planerat att filma den första scenen med David och Stefan när det fortfarande var sommarlov liksom, och meddelat dem i förväg. Vi hade planerat att filma 3 scener i skogen med David och Stefan. Den första och den tredje under dagtid och den andra på kvällen när det var mörkt ute. Och jag hade hoppats på att hinna filma de första 2 scenerna samma dag, först på dagen och sedan på kvällen. Men när dagen väl kom så fick vi inte tag i Stefan som inte var hemma. Så vi fick skjuta upp det 2 veckor innan det passade för alla 4 igen. För eftersom skolan började kunde vi bara spela in dagscener på helgerna. På måndag morgon den 18 augusti gick jag upp klockan 6 för att sedan ta 7-båten. Skolan började 8:30 första dagen och var bara en kortare introduktionsdag. Det gick direktbussar från Saltholmen till Frölunda torg, så vi var där redan klockan 8. Och det tog väl bara 5-6 minuter att gå till skolan därifrån. Vilket var bra, för följande måndagar började första lektionen 8:10 istället för 8:30. När gymnasiet började så cyklade jag åt höger igen.
Och även om vägen till skolan var längre och jag fick gå upp lite tidigare så slapp jag i alla fall gå eller cykla för egen hand över en bro. Så på så sätt var det ändå lite skönt så här att slippa den bron och åka in till stan istället. Jag vet inte var Emma Söderlund höll hus, men hon var i alla fall inte med den första dagen. Men eftersom det var rätt många från öarna som skulle börja på Frölunda gymnasiet så hade jag ändå sällskap in av Per Ekvall, Jonas Nilsson, Lars Julin, Samuel och andra. Även Per Anders som hade gått där ett år redan och skulle börja andra året. Eftersom det fortfarande var sommarväder och vi alla hade shorts på oss så lade jag märke till att mina jämnåriga kamraters ben och armar hade blivit tjockare och kraftigare och fått mer vuxna drag, medan mina armar och ben fortfarande var lika smala som alltid. Jag minns att jag tänkte, kommer jag aldrig få mer kött på benen än så här? Och varför är bara min kropp så här? Men sedan tänkte jag inte mycket mer på det just då. Jag minns att när vi var på Frölunda så sa Per Ekvall till mig att man känner sig inte välkommen här. Det är alltid lite obekvämt att börja på en ny skola, så jag var glad att vara där med honom och de andra. Men jag kan inte minnas att jag någonsin kände mig direkt otrygg på Frölunda gymnasiet. Så när vi väl var framme lämnade jag dem för att hitta min estetklass jag skulle gå i. Eftersom jag var där 20 minuter innan skolan skulle börja så träffade jag bara på typ 2-3 tjejer som redan var där. Jag har för mig en av dem var Sanna Jonels. Och den andra killen som jag kom ihåg från förbesöket våren innan kom inte långt efteråt. Han som ser ut lite som en mullvad. Och han frågade om vi var esteter och sa att han hette Love. Jag hade aldrig hört någon med det namnet förut, så jag tänkte att ja, det är ju passande att en kille som ser lite ovanlig ut också har ett ovanligt namn. Men han verkade ganska avslappnad och trevlig, så jag tänkte att det inte borde bli särskilt svårt att gå i samma klass som honom. Under sommaren hade jag förberett mig mentalt på att gå i en klass med mer eller mindre bara tjejer och hade vant mig vid tanken. Så medan allt fler tjejer började dyka upp så stod jag där och tänkte, ja, nej, det här är bra liksom, det är jag, det är en massa tjejer. Och om jag skulle tröttna på att prata med tjejer eller inte känna att jag har så mycket gemensamt med dem så finns det i alla fall en till kille som jag kan prata med. Sådär. Så jag tänkte okej, det är inga problem. Men när vi gick in i bildsalen så visade det sig att jag och Love inte var de enda killarna som skulle gå i klassen. För där satt flera andra killar som jag inte hade sett innan, så jag inte var beredd på. Och några av dem lät och var rätt högljudda. Så jag undrade, vilka är de här liksom? Var kom de ifrån helt plötsligt? Det visade sig vara 10 killar som skulle gå i klassen förutom jag och 23 tjejer. Jag minns att jag satte mig längst bak i bildsalen. Och där satt även 2 andra killar och en tjej. Den ene killen såg ut som han kunde haft invandrarbakgrund. Kanske ursprung i Sydeuropa med svart krulligt hår. Men han var blåögd och det visade sig att han var helt vanlig svensk. Den andra hade långt blont hår och var till och med smalare än jag och verkade vara mer blyg och tystlåten än någon annan i rummet. Alla 3 var tystlåtna. Så när lärarna sa att vi skulle introducera oss för de vi satt med så var det jag som fick ta initiativet och börja prata. För de andra 3 sa inget. Så jag sa att jag hette Andreas och frågade vad de hette. Tjejen sa att hon hette Louise. Den mörkhårige sa att han hette Axel. Och den blonde smala killen sa att han hette Daniel. Men han sa det så tyst att jag knappt hörde vad han sa. Och sedan var första skoldagen över. Andra dagen var också mycket introduktion och inte heller en lång dag. Den gången var Emma Söderlund med igen. Tydligen visste hon redan vem en av tjejerna i klassen var. För Emma hade väl åkt mycket till stan redan under högstadiet och lärt känna folk. Tjejen hon kände till var Linda Säle. Hon har en peruk på det här fotot. Hennes riktiga hår var ljusblont. Den andra dagen var en av de bättre dagarna när Emma var där. För hon tog initiativ och var social och pratade med flera av tjejerna i klassen medan jag stod bredvid och lyssnade och hängde på. Men hon pratade fortfarande om hur hon även ville gå marinbiologisk linje och väntade på svar på om hon kommit in på den linjen. Hon kommenterade även att det inte gick några hårda killar i klassen, bara mjuka. Så jag började undra vad hon hade för förväntningar egentligen och om estetlinjen verkligen var något för henne.
Och mycket riktigt så ringde hon mig på kvällen senare och bad mig meddela lärarna att hon kommit in på marinbiologilinjen och därför hoppar av estetlinjen. Så då var jag på egen hand igen. Den tredje dagen, onsdagen, fick vi varsitt skissblock av våra bildlärare, Inger och Bosse, som de ville att vi skulle använda ofta och fylla med vad som helst under första läsåret. Och då ville de kika i våra skissblock. Så gick vi ut i naturen där i Frölunda på någon höjd och skulle börja teckna av utsikten för att komma igång och börja fylla våra skissblock. Jag minns att en av tjejerna, Maria Nordström, tyckte jag tecknade snyggt och kommenterade att jag tror du kommer bli arkitekt. Det tror jag inte, sa jag tillbaka, för jag hade aldrig ens funderat på att bli arkitekt och kände mig inte intresserad av att bli det heller. Jag vet inte om hon sa det för att hon själv ville bli arkitekt eller just för att jag skissade av några byggnader i bakgrunden. Här har jag tecknat skolgården där man ser matsalen. Några andra saker jag minns är att Sanna pratade om att det är skönt att vara singel igen. Och jag tänkte, igen? Håller de här tjejerna redan på med dating? Vad är det för 16-åring som kallar sig själv för singel? Jag fick intrycket att många av de här tjejerna ville leva något slags vuxenliv och pratade om att de ville bli 18 så de kunde gå ut på krogen. Jag hade inget intresse av att gå ut på krogen. Så jag kände ganska snabbt att jag inte hade särskilt mycket gemensamt med många av tjejerna. Jag fick inte heller något särskilt konstnärligt intryck från majoriteten av dem. När jag först såg Nico tänkte jag att hon kanske tillhör konstnärstypen. För hon klädde sig mycket mer bohemiskt och påminde lite om min moster Katrin i ansiktsdragen. Och Katrin var det närmaste en konstnärlig person det fanns i min släkt, förutom jag. Även om Katrin mest sysslade med möbeldesign. Nico var en liten och smal tjej, men hon hade en rejäl basröst och pratade kraftig göteborgska. Ofta med väldigt akademiska och svårbegripliga ord som gav ett mer maskulint intryck. Och hon var inte särskilt bra på att rita. Hon hade en pojkvän som hette Joel, så jag såg vid något tillfälle. I övrigt minns jag inte att tjejerna hade pojkvänner. Det var bara en till tjej som jag minns hade pojkvän i början. Och det var Malin. Men de få gånger jag såg honom komma på besök i bildsalen och fråga efter Malin verkade han väldigt irriterad när hon inte var där. Det är typ mitt enda intryck av honom. Love fick snabbt en flickvän från estetklassen över oss. En tjej som hette Nadja som han var ihop med nästan hela gymnasiet om jag minns rätt. I alla fall de första 2 åren. Så vi hade en estet-2 över oss när vi började. Som bildlärarna Inger och Bo Evert var klassföreståndare till. Men det kom bara att gå 3 estetklasser där. De la ner estetlinjen igen när klassen efter oss slutade. Så det gick bara 3 estetklasser på Frölunda allt som allt. Jag vill nämna här att de här klassfotografierna ni kommer få se från hösten 97 på Frölunda gymnasiet kommer från en skolkatalog-CD-disk som gavs ut samtidigt med skolkatalogen. Och istället för att skaffa skolkatalogen så nöjde jag mig med CD-versionen eftersom den hade färgbilder. Dock var bilderna ganska dåligt inskannade med ganska små storlekar och låg upplösning jämfört med när jag idag skannar egna skolkataloger. På den tiden hade datorskärmarna mindre skärmupplösning, så på den tiden märktes det inte lika mycket. Men idag märks det väldigt mycket. Så när jag visar inzoomade närbilder från de här klassfotografierna har jag använt datormodifieringsprogram för att förbättra bildkvaliteten. Men när jag visar klassfotografierna mer i sin helhet använder jag originalbilderna. Några andra från öarna som också började på Frölunda gymnasiet den hösten var som sagt Samuel, Jonas Nilsson och Lars. De 3 gick i ECNV 1D tillsammans med Liselott Arasil Flugel från Styrsö. Jag vet inte var Erik Sjöberg gick. Han gick inte på Frölunda gymnasiet. Men första året minns jag att han hade vägarna förbi Frölunda och var med i bussen dit och sådär. Johnny Gullqvist gick på Frölunda. I FP1A. Det var väl fordon eller något sånt där. En klass med bara killar. Och Per Ekvall gick IP. Martin Halldén gick i natur. Jag minns att han tyckte jag skulle börja måla tatueringar. Han tyckte väl att min stil passade till det eller någonting. Och att det var ett effektivt sätt att vara konstnär och tjäna pengar på.
Men jag vet inte, jag har aldrig varit speciellt förtjust i tatueringar och jag tror det skulle vara lite konstigt att göra tatueringar på folk och inte ha några själv. Plus att jag inte är så social liksom. Det känns som man behöver vara en aning social för att sitta och liksom rista in bilder på folk. Sofie Adolfsson och Frida gick i samma klass. I natur. D. Sara Nilsson och Anna Claesson gick båda samhäll. D. Anna Bergman gick också samhäll fast i en annan klass. E. Även Jenny Johansson från Vrånge gick samhäll fast i F. Konstigt att de inte satte alla tjejerna från öarna i samma klass. Bland tvåorna gick Per Anders i SB2D, också samhäll. Och Cecilia Eriksson gick i SB2E. Jens Larsson gick på Frölunda också, i IP-NV2. Jag vet inte vad IP står för, men NV är väl naturvetenskap. Jag minns att Jens störde sig på alla gamla pensionärer som gick omkring där på Frölunda och som badade i bassängen i kulturhuset. Han sa att Frölunda är home of the rotten people. Sedan jag började högstadiet så hade jag inte haft några problem med Jens Larsson längre. Han var okej vid den här perioden. Här är lite mer jag ritat i skissblocket. Jag var rätt så godisugen av mig. Jag minns även att Emma Söderlund sa att du kommer lära känna mig att jag är väldigt godisugen. Så även om vi var rätt olika så fanns det några likheter. Färjan. Det här var bakhuvudet på någon av styrselborna så jag tecknade av på båten hem någon dag i början. Jag kommer inte ihåg exakt vem det var som hade sånt hår den hösten. Emma Söderlund var inte den enda som hoppade av klassen i början. Det var 3 andra som hoppade av ganska tidigt, efter bara några veckor. Så jag har inget foto på dem. En av dem, Johanna Charlotte, har jag inte ens något riktigt minne av. Jag skulle inte ens kommit ihåg henne om det inte vore för att jag har en klasslista med folks adresser, födelsetal och telefonnummer. Hon var en 80, 1 år äldre än mig. Vissa personer i klassen hade redan gått 1 år på gymnasiet någon annanstans, men hoppat av och börjat på en ny linje eller skola. Det verkar vara ganska vanligt bland gymnasieelever. De börjar någonstans men trivs inte eller vill prova något annat och börjar om igen. Sedan finns det tydligen även de som tar så kallade sabbatsår, då de väntar 1 år med att börja gymnasiet efter högstadiet. Jag kommer påpeka vilka i klassen som är äldre än mig. Nästa person som hoppade av var Kristina Antoniades. En tjej som jag tror hade latinamerikanskt ursprung. Som jag även minns från när jag gjorde arbetsprov på Schillerska. Men hon pratade liksom svenska utan brytning så hon var definitivt uppväxt här. Jag har för mig att de snackade om att hon kom in på Schillerska. Så det är också möjligt att de som hoppade av helt enkelt bytte till Schillerska och fortsatte gå konstlinjen där. Det kanske blev platser över på Schillerska om någon där hoppade av eller något. Jag vet inte. Hon verkade vara en person som visste vad hon ville. Det är typ det lilla jag minns av henne. Och den 4:e personen som hoppade av i början var Marcus Andersson, som tydligen var 80, 1 år äldre. Ja, jag minns. Han var en av de nya killarna i klassen som jag inte hade sett förr liksom. Och han var lång och liksom gick böjt och hade stora slappa hängbyxor typ. Och halvlångt svart hår med stora hörlurar typ. Och såg ut liksom lite så här vesselaktig, böjd ryggarna. Det var jag minns av honom. Och han typ började snacka om typ danska porrfilmer någonting. Och liksom ingen klass alls liksom. Så jag kände att jag försökte visualisera mig själv om några år typ. Hur jag har gått i den här klassen och lärt känna och vara kompis med den här personen. Och jag kunde liksom inte se det framför mig på något sätt. Jag kände bara okej, det här är en ny kompis typ. Så jag kände liksom Men han hoppade som sagt av efter 2 eller 3 veckor eller någonting så var han borta. Så jag kände mig lite lättad så här när vissa personer hoppade av. Men samtidigt kände jag också okej, har de här kämpat för att komma in på Schillerska eller någonting? Tyckte de var för bra för att gå här typ. Så jag kände liksom ingen drift att gå där. Byta över till Schillerska.
För jag kände att om folk som de går där liksom, så kan jag lika gärna gå på Frölunda. Jag kunde inte se hur det skulle vara någon speciellt större skillnad på folk som gick på Schillerska jämfört med folk som gick estetlinjen på Frölunda liksom. Men Schillerska är den kända estetskolan i Göteborg. Marcus Birro beskrev Schillerska i sin biografi som Sveriges bästa gymnasium. Men jag vet inte. Jag gick inte där så jag kan inte kommentera. Den bästa läraren i konstkurserna, Ulrika Zackrisson, var dock en lärare utlånad av Schillerska. Så jag kan tänka mig att lärarna i alla fall var bättre på Schillerska. Och så låg Schillerska närmare Göteborgs konstskolor och innerstaden. Men jag minns att när jag var där så var det en massa trappor att gå i, flera våningar, och byggnaden kändes även väldigt gammal på något sätt. Det var inte som att jag fick ett så jättebra intryck så här, bara jag vill gå här liksom. Jag var inte så förtjust i estettvåorna som jag såg heller, så jag vet inte. Man kan se i ett klipp från Galenskaparnas en himla många program när de spelar tonåringar och springer in i Schillerska. Man kan se att det ser helt rötigt ut där inne liksom. Men det var många som pratade om hur de hellre ville gå på Schillerska och sa att de var avundsjuka när de hörde att Kristina eller någon annan hade kunnat byta dit. Så jag tyckte det var lite tråkigt att så många i klassen egentligen inte verkade vilja gå på Frölunda, utan hela tiden hade tankar på annat. Marcus var inte den enda killen som hade byxor som hängde. Axel och en kille med dreads som hette Stefan hade liknande byxor. Jag tyckte inte det så klokt ut alltså. Jag undrade om det var någon slags trend bland stadsbor eller något, eftersom flera hade så. Jämfört med tjejerna som klädde sig rätt bra, så killarna i klassen väldigt konstiga ut. Tillgjorda på något sätt. Daniel började plötsligt komma till skolan i läderbyxor och andra hårdrockskläder och började prata annorlunda, mer hårdrocksjargong. En kille som hette Edvard var skatare och pratade också med en särskild jargong. Typ straff och straffsåte, som jag inte vet exakt vad det hade för innebörd. 97 tror jag var sista året som våra adresser på öarna fortfarande var husnumren. Sedan bytte vi till gatunamnen som på andra platser. Så när de nya klasskompisarna såg att min adress var hus 84 tyckte de det såg väldigt roligt ut. Axel frågade om vi hade elektricitet där ute. En klasskamrat som hette Christian väntade lite på mig en dag när det blåste mycket och jag var på väg hem. Jag kände först inte igen honom, för jag hade inte lagt alla ansikten i klassen på minnet. Och dessutom blåste hans hår omkring, och när han kollade på mig som om han känner mig så tyckte jag först han liknade Emil Hansson. Så jag tänkte, jaha, går Emil Hansson här? Men han var längre än Emil, så jag förstod snart att det var en av killarna i min klass. Det var något bekant med hans personlighet som gjorde att han kändes mindre konstig än de andra. Han påminde om mina gamla kompisar, särskilt Samuel och Jonny. Så det var inte svårt att umgås med honom. Men han var lite tjatig och hade även svårt att hålla sina tankar för sig själv, precis som många andra. En annan person jag blev kompis med på liknande sätt skedde när jag befann mig i en skivbutik på Frölunda torg i väntan på bussen. En tjej stod och kollade på mig och gick sedan fram och sa till mig att vi var klasskamrater. Henne hade jag inte heller lagt på minnet. Hon hette Sofia Jönsson. Så de första klasskamraterna jag blev kompis med skulle jag nog säga var Love, Christian och Sofia. Men jag pratade inte ofta med Love i början, då han umgicks mer med Nadja och Nico. Det hjälpte inte heller att Love, Axel och några till jag pratat lite med hamnade i en annan fotogrupp än mig. Bara halva klassen kunde ha fotolektion i taget på grund av antalet kameror och liknande. Och eftersom Christian och Sofia hamnade i samma grupp som mig så bidrog även det till att jag främst blev kompisar med dem det första läsåret. Men jag minns att när jag pratade med Love där i början av läsåret så nämnde han att han också gör filmer. Och jag undrade vad han gjorde för filmer. Han var med i någon grupp i stan som sysslade med amatör- eller lågbudgetfilm. Som de ibland visade på något som kallades för Öppna kanalen, som var en relativt ny public access-kanal. Men det var inget jag kunde få in på våran tv på den tiden. Och om vi återgår till mitt och Pers filmande en stund, så filmade vi den framskjutna planerade scenen med David Patriksson och Stefan Jakobsson söndagen den sista augusti.
Det var första gången sedan vi spelade in på band 93 som jag, Per, David och Stefan gjorde något ihop. Och även sista gången. Vi skulle fortsätta filma på kvällen för att få kvällsscenen överstökad också. Men när kvällen väl kom så orkade inte Stefan. Trots att både David och Stefan ursprungligen ville vara med som militärer i några scener, så blev det väldigt svårt att få med dem i filmen trots allt. Och jag har skrivit här i dagboken liksom deras ursäkter för att de inte hade tid att filma och så vidare. Så här kan ni få en idé om vilket besvär det kan vara att få med folk liksom i en sån här film. Kom ihåg att först hade vi planerat att filma innan skolan började, men Stefan var inte hemma. Så blev det inte gjort förrän 31 augusti, men Stefan orkade bara filma dagscenen. Eftersom jag ville ha kvällsscenen färdig innan nästa helg så vi kunde spela in andra dagscenen då, var nästa planerade datum tisdagen den 2 september. Men när dagen kom så var varken David eller Stefan hemma. Så går det några fler dagar och jag och Per filmar introduktionen till filmen. Just det, vi filmade introduktionen till filmen sist. Det är därför den har lite högre kvalitet än mitten på filmen. Onsdagen den 10 september har jag skrivit att pappa nästan råkade köra på Örjan utanför konditori Campanilen när vi körde med bilen någonstans. Jag minns att Örjan inte ens kollade på oss, så han visste inte att jag satt med i bilen. Och den kvällen provade vi att nå David och Stefan, men ingen av dem var hemma. Sedan fredagen den 12 september, David hade kört på Stefan så Stefan har ont i benet, kan inte filma. Dagen efter det, Stefan är försvunnen, fotboll i stan någonting, så fortfarande inget filmande. Måndagen 15, Stefan såg på tv och sa att han inte planerat att gå ut. Dagen efter det, Stefan är förkyld. Dagen efter det, Stefan fick inte gå ut mer ikväll för sin mamma. Säger att vi kan filma på söndag. Dagen efter det får jag reda på att farfar har kalas på söndag. Så jag kan förmodligen inte filma då. Så jag försökte få tag på Stefan igen för att ordna en ny tid så att säga. Men Stefans mamma sa att han är på disco och ska hälsa på sin mormor några dagar. Så det var väl därför han inte kunde filma förrän på söndag. Så på söndag är det kalas hos farfar på Styrsö. Det var väl sista gången vi var där innan vi röjde huset på saker i slutet av oktober. Det verkar som jag inte kom hem allt för sent därifrån eftersom jag ringde till David samma kväll för att fråga om vi kunde filma. Men David hade spelat innebandy och jag var trött, så inget filmande. Så vi planerade att filma dagen efter det, måndag kväll. På måndag kväll är David Patriksson förkyld, skjuter fram det till onsdag kväll. På onsdag fick vi internet hemma. Fick inte tag på varken David eller Stefan, de är ute någonstans. Sen på fredagen, Stefan hade åkt till Asprö. Filmade i skogen på natten med Per och David Patriksson. Så då fick vi till slut filmat kvällsscenen. Men bara David var med den gången. Så Per fick ta Stefans roll och spela militär den gången. Och jag kommer ihåg att när vi filmade vid skogen bakom SMU-gården där så var det typ, det var folk i SMU-gården. Det var tydligen någon form av konfirmationsläger eller någonting med yngre ungdomar. Och någon ungdomsledare ropade åt oss och frågade vilka vi var. Jag tänkte, varför är det folk som har konfirmationsläger nu liksom på hösten? Det är ju på våren de ska ha det. Så jag var lite irriterad för vi gick dit för vi trodde det inte skulle vara folk där borta liksom. Men vi brydde oss inte om det. Vi bara körde på. Jag vet inte vad de tänkte om oss när vi skådespelade och sådär. Vi var ju en bit bort men det verkar som de hörde oss när de försökte sova eller något. Delmore. Nothing. Var är den? Shoot her! Shoot! I will find you! I will kill! Släck den. Sedan skulle vi filma de sista scenerna dagtid igen. Och då tänkte vi filma dagen efteråt eftersom det var helg. Men vi kunde inte filma på lördagen för Stefan hade några av mina pistoler. Och som vanligt var han inte hemma. Han hade väl råkat få med sig dem med sin rekvisita efter första gången vi filmade.
David eller någon hämtade de pistolerna den dagen på kvällen eller någonting. Vi fick i alla fall dem igen. Så på söndagen filmade jag Per resten av scenerna själv. För vi orkade inte vänta mer liksom. David var tillgänglig men var väl inte hemma just när vi ringde. Och när han ringde tillbaka så hade vi redan gått ut i skogen för att filma. Men Stefan var på Aspre igen. Jag vet inte vad han brukar göra på Aspre. Och sedan några dagar efter det så filmade vi om några misslyckade scener på slutet i skogen igen. Fast det blåste. Och sedan var hela filmen klarfilmad i oktober. Lördagen den 4 oktober. Så liksom, bara för att ha med några till personer i ett par scener så blev det sånt besvär. Vi hade kunnat filma det här på 2 dagar liksom, lätt. Så jag tror inte det fungerar att göra amatörfilmer med fler än 2 personer. Det blir bara kast på något sätt. Man måste ha tur i att finna personer som brinner lika mycket som en själv för ett projekt. Så att de inte heller vill göra en massa andra grejer. Jag hade egentligen enorm tur i att Per var lika intresserad i detta som jag. Vi började bli så effektiva att vi kunde göra scener utan att ens behöva kommunicera mycket. För vi pratade samma språk. Och den sista scenen vi filmade minns jag att Per hade svårt att hålla sig för skratt. Men vi hade tur att inga folk kom när vi satt där på Holmöbroa. Den gamla Holmöbroa. Jag minns en scen vi skulle filma med Pers syster Kajsa på Nya vägen i september där. Då det kom förbi folk. Bland annat Per Barkman och Josefin Eriksson. Vi hade redan låtsas hängt Pers syster Tove i en filmscen från 95. Och nu ville Per strypa sin syster Kajsa i en scen. För han störde sig så mycket på henne. Filmprojekt var en bra ursäkt för att få strypa våra småsyskon.